Brukar du gemusa? Oh my god. Nej, kanske. Han brukar piltastan och flyr. Nej, nej. Åh, oh, fuck. Det går bra. Jag hoppas. Jag ska ta och bärga den här bilen här till oss. Jag bara hit smoke och revive då. Jag måste bara ta han, ta han först. Ta han. Han var närmast. Vilken jävla bil är din jävla fyr? Det är bara låsa. Det är inte min bil. Det är bara... Jag är en som driver i den så kan inte de ta. Ja, då blir jag avbryta den här så han blir säkert stjäl bilen det. Revive han Tor Fredrik. Ja, nu vet jag vad höjdpunkten på denna streamen blir. Jo. Jag klippade nu. Ja. Jag är så glad att hoppa ut, andra på förhållelsen. Så. Ja, då kan man hoppa ut. Jag måste scrolla. Kolla ut. Kommer en rescue-helikopter där nu. Nej, kommer en taxi. Åh herregud, han kommer ju heller, han flyr med tastan. Han flyr med tastan. Absolut. Han flyr med tastan. Åh! Okej, men han är så... Kan ingen fly? Har vi bilen? Hur är Marta där? Jag går förbi den och jag tror fan att jag ser på folk med tastan. Ta någon och stå på taket på den här. Jag kan inte. Jag regnar med om Martin egentligen vill. Ja, likevel så gjorde du det. Nej, jag ska bara hiva ut den där kroppen. Ja, men det här kommer mig in. Nej, jag är här. Jag kommer ut. Så. Och vad då? Varför ligger jag in i fjället? Jag fick våldskärm. Yes! Jag gjorde det. Varför ligger jag in i fjället? Jag kommer och hjälper dig här. Hallå? Jag vet inte vad. Jag ligger in i fjäll... Jag flög väggen mellan. Kan någon hjälpa mig? Jag kommer... Jag ligger först här. Hur åker det här nu? Holy shit! Jag hoppar inte folk här. Jag såg det. Men jag ligger i fjället, under fjället. Jag flög sidelang. Ja, men hallå där. Du ligger lite flat i trynet. Oh my god, du ködde med mig. Boy. Help! Help! Åh, han hade tagit Salmo. Vad i helvete vad som skedde där? Jag hoppar. Hur långt flög du? Se på kartan. Se på fjället. Se nu hur det är. Jag har sett in i fjället. Se på streamen. Jag flög under backen. Jag hör en bil också. Kanske jag ska bara hålla mig in i bilen. Hvordan var det igår? Denne, du skal rundt og springe naken med en sekk på ryggen. Ja, klærne blåste vel av han? Nei, jeg har klærne på, det er bare sikkert bøk, altså. Så jeg skulle jo aldri hoppe ut av bil. Fy faen. Den er jo hel her. Ja, ja. Eller nei, det er det kanskje ikke. Jeg vil ikke ha gått dit. Se. Kulle god bil. Litt konkret. Helvete, hva som skjedde? Du var helt der oppe! Altså, vi havnet nesten i spawn til Independent. Ta gett hur många meter vi får. My god. Ja, det var faktiskt på spot on. Vad? Kan jag ska göra? Jag prövar redan den här jäveln där uppe. Nej, han må ju susa i. Åh, det är synd. Han må nog det. Ja, okej, okay, då får vi över hit. Ja, för jag ligger långt under bak. Vänt. I'm a survivor, come on. I'm a survivor. Det där är fel tona. I'm a survivor! Den går ikke sånn! I'm a survivor! Den går i hvert fall ikke sånn! Ja, jeg vet da faen, ok. Ferdig. Hvorfor springer jeg så sakte? Har jeg fått en sånn glitch sånn? Jeg blir sjokk, det er vel derfor. Nei, vi klarer ikke å springe like fort som på Battlefield. Det er ikke så godt trent, de her folkene. Ja, heldigvis jeg stod i en jævla bil. Skal du være takknemlig for det? Ha, jeg kjører faen ikke noen bil der oppe fra lenge. Trenger dere en ride? Ja, det var 900 meter igår. Åh, jeg begynner å ødelagge. Åh, åh!
jag, det var nog det sker när du börjar fly med en bil. Jag kan inte fatta att jag klart att hoppa till fars. Kalle som får gjort det. Nej. The taxi is here. Oj. Ska vi köra? Vad kör? Åh, oh, vänta, jag ska stå och kika när jag styr match. Nej, det gjorde jag inte. Torn 2. Kan du tro du är amp, eller? Rödbäret på det. Åh, oh, herregud. Det är bara ett truse. Du hade det travlt i morgon, Sten. Luktar du det där? Jag luktar svidd, jag tror att du var ute och flöj. Vad fan så shit? Den pressen då? Nej, hos mig så blir Marta hängt efter bilen. Ja, jag så hörde. Ah, what? Tack för att du sprang! Shit! Jag sett ju här! Nej, du blir jag dragd av dig. Jag sett här! Eject! I'm dead! Ja, det var ung. De var sjuk. Han drept oss alle. Nej, och Marta står nu bak i bil. Han vill låsa ner. Tror Fredrik kan överleva det mest. Vi gick ju till och gå ut. Keo! Du har helikopter. Jag vet inte helt kort han har. Jag bara tjejt. Nej, jag flyr. Jag vill inte ta honom. Ja. Vilket är det? Ja, boy! Du kan ju klara med den. Jag kan fly. Herregud. Negativ tone då. Och jag har en C4. Okej, okay, alla är inne. För när denna börjar röra på sig så rör han sig. Så går det till helvete. Ja, jag tog. Oh shit. Barn är klar. Gå oss bort och hittar. Oh shit. Oh shit. Ah, du! Kan du stoppa den här? Ah, vänta, okej. Okay. Jag huskar den där. Okej. Okay. Nej! Oops. Jag hoppar ut. Okej, okay, ready? Here we go. Marta, hon står ut för eller? Ha? Här kommer jag till. Så bra flygning har aldrig. Marta, hon står nu fast där bak. Där flyger hon efter oss, har du sett? Det gör jag ju inte. Hon flyger som ett jagerfly, hon ligger på magen efter oss. Det gör jag inte! Ja. Nej! Okej, okay, be ready! Going in for the landing. Går det torn 2 än? Där borta så är det en liten röd klicka. Åh herregud, jag har alltför stor fart här. Hopp! Oh my god. Åh, oh, det går en jetta! Åh, jo fuck! Hallå! Jag hater det här spillet. Se nu på det här förbannade matchskiten, förbannade drittspill. Helvete med den dritten. Kom in! Varför är god du ändå? Överlevde du? Helvete fan. Det är när du kör och hämtar det. Ja, det är du. Mäta va? Nej, jag har den pick-upen med. Det här verkar snipera eller inne. Han är ju lite dålig. Att det går hot du, jag känner. För att spela här, ett fuckspel, jag gud inte. Varför är du så sent på det? Varför är det som att jag hör han tog Fredrik dobbelt här nu? För det här spelet sug som fan. Nej. Jo, för det buggar bara, det är bara buggar.
direkt på nej, den. Nu är den lägen. Jo! Nej, det är natten. Jo! Det är inte. Det är panik i natten som gör att den är sån här, den här. Det är ett jävla fittspilla. Nej. Jo! Halla, ska du vara i Mustafas BMW? Nej, då springa heller. Nej, kom nu. Jag ska fan inte vara med i Mustafa. Nej, ska du vara med i BMW? Nej. Forden med. Go, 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 go. Kom nu. Jag är fint på det. Jag ser det på gåingen, det kom nu. Kom nu. Du känner fan inte punktera hjulen mina. Satan, nu må jeg også gå. Helvete, kjære. En sniper i... Du kunne ha med tre hjul. Ja. Det er derfor da kan jeg kjøre like fort som du går. Tar opp pistolen og så bare... What? Jeg hører bomber, ja. Det er bare du som puster. Da er det du som puster. Man springer flere hundre kilo. Bra om det. Go. Takk for at du ville komme og hente meg. Det var faktisk søtt. Jeg har så kinky nok. Det er kanskje fordi du ligger med kjeften åpen. Og ligger og sånn. Jeg må ha luft. Vi har spilt en time nu. Vi har spilt sammanhang en time nu. Arma 3. Allerede så är dock negativ 0,50%. Mhm. Med grön. Jag kommer det. Vi har varit ute och flugit med en liten bil. Vi har fått en stor helikopter som ville ha det med resten av turen. Syns det kämpar sig. Nej. Ska du köra dit bak? Det är två stöcker här bort. Hvor er det? Hvor er det? Åh, jeg har ikke tatt et eneste jævla bag. Nei, det er for at vi har vært ut før byen. Oh shit, det er velkommen der. Det är det. Ja, det är den. Ja, den är nice. Den landar här. Snart tror jag med. Här ser den så gärna lös. Det är fienden där. Åh, vad är du? Ja. Du fick den stackaren. Jag har inte klarert här. Jag fick det akkurat en pass, så visste jag puff. Jag har ju fan inte klarert här. Vad har du käftet i vad gör? Äh! Hur han var? Han var 100 meter unna, så jag vill säga... Nej, jag ser det. Nej, du, han ligger rätt ner för oss. Jag tog det. Nej, det var en Taha. Nej, det var inte Taha. Det var Chang-Kalalang. Chang-Shape-Job? Ja. Taha var killed by Chang-Chang. Det var ikke han sjang langt. Nei, jeg er jo god. Nei? Kom igjen her da. Nei, det er jo jeg. Helvete. Jeg tror jo. Medik. Nei, dere døy. Ja, jeg sa jo dere ikke hadde klarert. Ja, det er jo flere ganger. Vi var jo trygge. Nei, dere må klarere. Klarert som bare. Nei, jeg har ikke klarert en sjoi. Å
Det här är ju en bra bil. En bra bil, men chauffören är nog gärna. Han är lite mer negativ. Oh, den är fargen lyktar väl. Gud, det är jävla fan. Åh, drit. Det här är som spill. Vapen. Spillvapen. Jag får sån där reklamer på det vapen jag hade lust att pröva. Ja, det får du. Jag har spilt med... Dennis. Oj. Shit. Ja, men. Det är plats, är det. Dennis, my bad. Är du klar? Nej, jag är långt igen, så jag är klar. Är det något invändigt upptag? De har uppgraderat invändigt på den här då. Very nice. Eller så har jag bara inte suttit in i den på länge. Är vi klara nu? Kan jag inte folk spela till det? Ja, cool. Stream. Hur fan är det? Twitch. Hey Shanky, if he's a Twitch streamer and he's streaming this server right now, he can apply for VIP for free. Oh, kan jag det? And that is permanent VIP. For free, if he streams this server. He is streaming this server right now. Yeah, he can. Right, something will show up on the screen like every 5-10 minutes, and it'll say how to apply for COF VIP for free. Make sure he does that. He can get VIP for free. Damn. As a streamer. It'll come up soon. It'll say if you want free VIP. He heard what you say. Ah, the fuck off. I'm out. Okay. Yeah, who the fuck didn't? Also. Who the fuck didn't? No, who saw it? Who heard it? That I heard it. That was another one. Okay, also. Well, some people muted other people in this game. Who's new? Good luck, man. Jag kan få VIP. Nu är gratis VIP, motherfuckers. Jag kan ordna till dig. Du ordnar till mig. Det här skrev du ut i chatten. Det var jag skrev ut i chatten. Kolla om du tar ute. Jag ska gå hem till popcorn. Jag har sånt i nacken. Här var det polk och du bara körde rätt förbi. Jag stressar. Jag har torn 2 om att ta över. Jag har inte tid. Ja, men ikke stress mig, ikke stress mig. Jag kör. Och hör du på mig? Jag gör. Oj. Oj. Vi tar torn 4. Åh, shit. Åh, shit. Ja, torn 2. Nej, torn 4. Men så. Jag spinner in byggningen. Jag ska då. Ja, du väntar jag var när du kommer ut om, mamma. Åh, oh, det såg jag. Det var dock en alla. Jag rapporterar på stream. Mobbing. Kan man som parkerat mig inne här? Fan då. Nej, men uansett. Ask Dave i chatten att han skulle checka ut streamen din. Hallå, spring dock. Du kan köra ju. Jag sa ju det. Vänd på mig, jag blir dräppt. Oh, jag får hosta man kan inte, det värsta va. Men du är inte förnöjd med att jag fixar ting. Jo, jag har ju inte sagt något. Jo, så skriv till han duden då. Skriv att det är du som streamar. Kom igen. Ja, relax. God damn. Åh, där bara tog en jävel. Jag är på hjälp mig, seriöst. Går det? Ja, det var där bort. Ja, jag kan heal smoke till det. Så kommer du till oss.
shit, them sneaks are right there. I do, then a sniper. No shit. I hørte ikke engang, så jeg bedre. Jeg trenger hjelp. Jeg hørte det. Yeah man, bro. Shut the fuck up. Takk. Hvordan han den lille andre nå? Oi. I have a smoke. Det kommer noe opp. Det var feil smoke. Nu har jeg smoke. Jesus Christ. Jeg kom nu, spring i smoken min. Kniver, har du hvor mange som er? Jeg er ikke stress, gutt. Jeg stresser! Tor Fredrik. Han er død. Hei på du. Får kjøpe meg en helikopter. Jeg kommer og lander her. Du lander på taket. Det kan du prøve. Jeg går opp. Det er så lenge siden jeg har spilt Arma. Klart. Er du helt oppe? Ja. God damn. Ok, nå har jeg sett noe gjemme seg på det. Åh, det er ikke klart allikevel! Oi, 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 oi! Hvorfor? Hva er det som skjer? Det er folk her oppe, helt øverst på taket. Dere vet den bygningen jeg sitter i, eller satt i. Den er fullstappet av folk. Han fikk veteran Reiner sett her. Shit. Oh fuck me, det er jo en ned. Er det respawnet? Nei, vent. Fuck! Ah, det er så bomba. Nei, altså i teorien så sett det en ned, jeg så en person under meg. Men jeg vet ikke hva han holder på med, så jeg skal prøve å redde det. Så får vi se. Jeg hører jeg gå. Shit, han ser på meg. Han ser på meg. Han kommer opp, han blir skyt med nå. Han kommer opp, du våkner til livet nå. Faen, beveg deg. Hvordan er? Han er rett nede. What the fuck? Det var bad. Ok, det her våpnet her var ikke bra. Jeg trenger snus. Ta den snus da. Jeg vil spille B. Jeg får flere kills i B enn det her. Nei, jeg skal ha VIP shit. Det er der jeg gjør det. Er du her, gutt? Nei. Ja, han er der, ok. Knaka i nakken. Jeez. Tør jeg sett på deg, da? Ja, ja, ja. Du mente på frugan. Kalte du meg fruen? Frugan. Ser jeg ut som en frue? Rutter deg ikke sånn, frue. En gammel fisk, da. Wow! Hello! Du kan jo fly bort og hente, vidt min. Du klarer det. Nei. Du flyr ikke med tastene, du, ja. Kastene er jo best. Nei, vet du hva? Du har jo den feelingen i neven, vet du. Du har jo det, ja. Feelingen i tastene? Nei, du får ikke det i samme i tastene, vet du. Gjorde han det? Hva da? Ja, hos meg så stopper andre helikopter opp. Jeg så hoppet ut nå. Hva du gjør? Ja, så var klart å bare ta egen helikopter og færre selv. Slutt nå, kast meg. Har jeg lov å sitte her? Sånn, ser du på det? Jeg må gå sammen på samme sida, så du blir sånn... diskriminerende. What the fuck? Jeg ser på dere. Åja, så jeg må sitte alene her. Følge meg sånn, sjøv ut. Åh...
her går jo fint. Ja, jeg er best. Gikk ikke fort da, men det er nu innført. Må du for faen vente litt. Ja. Really? Jeg regner med at du lander på gang 4. Så du ikke skal kalt? Nei. Get the fuck out! Bare hente flere. Nei, du skulle komme på gang 4, gutt. Jeg vil bare bruke det litt, grann, ok? Det en person i hvert fall på tron 4, og jeg prøvde å gå inn i første person og være badass, men jeg treff jo bunnen. Jeg dør jo på topp. Jeg er spennende. Derfor. Jeg glitcha meg igjen. Nice. Jeg er på tur. Her er Martha. Hvor er du? Ligger du oppe? Ja, helt øverst. Du må heale deg selv først. Ja da, jeg har den medicen bak meg, så det går bra. Her er det Stormtrooper. Jeg skulle late som jeg ikke hørte det der dritt. True. Er det bare en på taket? Eller har han sprungen ned? What the f... Og så blir jeg snipe over 100 meter. Kødder det med meg? Jeg ligger i dørhåpningen. Der ble han også snøpet. Hæ? Takk for det. Sorry at det kommer folk når jeg har sett og skal resse. Det går ikke an til å avbryte akkurat. Men en må jo passe på en res. Ja, men nå var det begge dere to da. Ja, står og venter på dere. Jeg kommer. Nei, æsj. Hvorfor får jeg ikke lov? Jeg har så varme kamerating. Jeg har sånn kamera. Hvordan funker det? Prøv på tårn 4 på nytt igjen, eller? Hvor han hadde natt? Jeg skal ordne det greia der etterpå. Det er jo bare å skrive. Nei, det er fant ut. Det gjorde det på skål. Why? Det er på rules. Si fra ikke henne. Det er second shoot. Det setter jo... Jeg tar ferd litt lengre opp i luften, og så... Rett over. Får man sikta seg litt inn. Hvor kan du zoome inn i denne kameraen, så jeg kan se om det er noe på taket? Jo! Jo, vest! Nei, vent. Steiler du nå, eller hva du håper med? Jeg skal stå i ro, men... Hvor kan jeg ikke se rett ned? Kan jeg ikke se rett ned? Oi! Er du rett over nå? Ja. Supert, jeg hoppet. Oh my god, det var høy. Au. Jesus, jeg vet ikke hvor tårn jeg gjør det. Nei, jeg klikker. Coming in hot. Kanskje dør. Jeg tenker at jeg blir slengt og knakk ryggen. Nei! Nei, jeg var på tårnet, men jeg får ned! Dere... Er du fette stygg med meg, din? Ja, for... Oh my god, der er folk! Jeg ble drept for at jeg skulle ned og redde deg. Jeg ble bare drept. Vet du hva? Jeg synes det er lettere å overleve i Battlefield enn det her. Ja, men det er det her som er det shit. This is the shit.
Kan jag få en river? Jag börjar dö. Det går tak. Kan jag ta ett litet helikopter så kommer det åka dit. Sitt på stort. Ja, helt över. Men okej, jag tar ett litet helikopter. Det är bara far för Abby och ta ut folk. Nej, men nu ser vi. Så går på snöken nu, så ser vi. Han bor med att smaka. Så får du inte. The fuck var det? Jag ser. Oh. Ska du börja rädda mig? Oh, ja. Jag gör det. Jag vet inte, det är massa vapen här. Nej, låt. Nej, jag ska ha den här. För tull. Oh my god. Oh my god. Tror du kommer någon falsk här? Jag vet inte. Jag går så snäggt. Jag likar att vi har bara fått ett poäng. Really? Really? Är det kursen tårna eller det? Fyra? Ja, jag tror. Fuck det där. Jävlar. Hågar det? Jag kör för att jag ska snippa. Osh. Jag hade beståndig folk på torn 3 att märka. För att nu kan jag ändå döda ut lite. Det är det vi ska på natten med. Say something I'm... Okej. Okay. Up on you. Sån går ton. Helvete, nu blir jag dräpt igen. Går du än? Nej. Går du? Ja, nej, nu är jävla buske bort för jag. Jag vill rydda skogen för det. Satan i helvete, vilket i var. Oj. Jag blev skutt akkurat. Hallå. Där blir det upp det. Nej, jag blev skutt akkurat. Nej. Jo, se, är du? Jag kommer att rapportera det där och jag är trygg. Oh my god. Jag ska akkurat styra lite ur det, så... I don't fucking care. Du... Åh, herregud för amatör. Det måste jag se. Ja, Tef! Mm. Jag tror jag hade en riva. Hä? Är du? Jag blev snipa, så... Du... Va? You okay there, man? Och så... Ska jag säga. No, I'm dead, bro. Är du okej? Är du okej? Tack för det. Alltså, cool. Nej. Kom då. Han är galen, han sa kor efter du sa att du var död. Sa han det på norsk? Och så här på jag vet inte fan, det var kor. Jag hörde bara en massa blandningsnorsk. Stopp! Vad är det? Don't just bring us some friends, buddy. Let's do that. Ja, pratar inte med. Jag bara såg att det är ett banshee. Det är bara banshee. Jag sitter i min egen. Nu måste vi redan känna. Jag var helt fin, helt du skjut med mina jävla rakett. Jag har ont i nacken av flyr. Folk är där. Inne! Du tar han! Ja. Nej, det är en igen. Kone! Ja, det är en igen. Komma, massa. Är han på där? Nej, inte. Ja, han var.
Det vart gött och vitt. Nu landar ju fan med helikopter. Jesus Christ, nu har Kent hållit på att dra. Oh my god, really bro? Kent, det är en fyr inne. Och Abbe, han kommer ut nu, han kommer ut nu. Han är ute, han kommer emot den nu, han är med helikoptern. Nu dör han, Kent. För när Kenneth landade. Nej, när Kenneth landade sprang jag ut för att det var fiende. Och sen någon som skjuter granat på han. Och vad så sker där? Jo, där får jag granaten i tröden. Sen med en gång jag kommer med hit. Vi har fan med drept av liket jag inte gör. Liket, det var ju en fiende där. Herregud, för kaos. Du suger så jävla att jag får ont. Ja, ah, okej. Okay. Det är det värsta. Vilket snack till mig. Uff. Herregud. Jag går stygg, det är kvitt helikopterna. Ja. Oh. Det blir som en tegneserie-ting. Jag liker det inte. Kom igen, SWAT team. Kom igen, Kenne. Tur det, var med. Nej, det går det. Det var lame, bro. Fick du att bry dig? Haha. Ska vi pröva en gång till? Väl, jag klarte mig fint. Ja, det gjorde jag. Ja, helt till du kom. Mitt står där fint då. Du smalt ju med. Det går lite proff-learning. Proff-learning, jag ska visa det. Hej, det är någon som flyttar på helgången. Ja, granaten som traff mig över. Vad fan är torn 4 fyllning? Rätt under det. Ja, jag ser det ju nu liksom. Sluta vara irriterad. Jag är irriterad. Nej, kan det vara det där? Oh. Jävla skitunge. Kan jag ta tag i mig? Rädd mig. Jag hade den perfekta larningen, så alltså, ta den fan man kan inte dra. Det är jag alene här uppe. Ja. Jag glitchar in genom vägen. Magisk vis. God damn. Maga. Jag hör kycklingen. Ja, det har jag fått. Hvor sier faen du var, Kane? Han var en terrorist. Fy faen, han hopper hele familien for eit. Damn, du er negativ. Ja, vet du hva jeg er så forbannet? Du er så sint for deg. Du har ikke spilt det, drittspill på lenge, jeg er syk. Ja, no shit at du gjør det. Åh, det kom fra selvest... Alfa Romeo. Jeg kan ikke bruke det ordet. Nei, ikke gjør det. Kan jeg se døv her nå? Jeg er døv! Ha det! Kan jeg lande og hente dere? Jeg har flygd Microsoft flysim, så det her kan... Åh, gud, gale! Jeg skal ta over tårnet og fikse for dere. No problem, I fix it. I will fix it. Shit. Fuck. Du vet, du smiler som en annen perve på den skjermen, du vet du. Ja, men hvorfor smilet ditt forsvant fort her? Vi tar på meg solbriller. Se, nå smiler du igjen, slutt. Du styrer seg sånn jævlig som du kjører seg en liten minivær og kommer og bare, vil du ha godteri?
Når du svarer ja på den måten, så er det sånn at jeg kan si aaaah! Han gjør det bare verre. Plutselig ble politiet på døra nå etter denne videoen her. Stivar, hva du gjør? Nei, det er ikke du som flyr, glem det. Nei. Det er en annen forbannet retard. Det er han Torsjevik. Idiøkt! Det er han Torsjevik som flyr. Fuck the name, man. Åh, du var med du her, du. Ja, ja. Helvete, han suger det. Ja, han er kudd. Hør, det er en fette bil som kommer. Nei, da ble jeg skadet igjen. Åh! En rakett! Hvor er det? Hvor er det? Drap han. To sek. Just gonna fix something. To sek, to sek. Nei, var det du som fikk? To sek. Motherfuck, jeg traff han jo, men han døde ikke! Damn. Jeg fikk ikke noe jævla kill. Eller ikke jeg, jeg så han bak bilen. Hva er det der fikk jeg? Jeg er på kyrkegården. Jeg fikk kill. Don't be so mad. Men faen, fuck you, man! Hvorfor er livet mitt? Det var det. Nei, det var jo ikke offra. La meg trua på noe. Her var en bil. Mer rakett. Men hvis den er åpen... Oh shit! Her kommer jo helikopter. Holy moly moly! Jesus! Det er et par stykker i det tårnet der. Jeg tok en og sprang inn, og da satt en og fikset seg, og han var jo snart som en... Ja, det står jo veteran, så... Damn! Hoppå de ut, de der jævla. Han ble da helikopter, så var det full av bomben. Explosion. Det fløy av året. Jævlig rart. Fisken, tom. Kan du med? De har stengt alle lukene, fette feg. Jesus Christ, det er derfra. Treff. Hvorfor er vegen jeg ser en jævel, så kommer du? Er du død? Ja, jeg tok han, så tok han. Hvor er han som tok det? Nei. Det går så sakte å revive! Hvor greiene? Er du ikke medic? Jeg hører granat. Faen, det er jo ikke det. Please step away, sir, from the vehicles. What's going on here? You wouldn't understand this, sir. Jeg var ikke forberedt på det der. Derfor er det skvart! Vi later seg der ikke skjedde. Vi døde når vi crashlandet. Da er dere en taxi. Og ordet taxi bruker jeg bare for en arkade. Du er en så fed barn her igjen. Kjappa. Ja, gi meg taxi. Jeg gir deg ikke en taxi. Jeg gir deg en lift. Go-kart. Jeg åpner du da, for faen. Den er åpnet. Let's go! Grev vi det to ganger bra?
Oh, so beast. Probably ping or something. I do not remember. Who is gone? Fortåget, jag ska lära nu. Okej, torn 4. Var klar. Och den här träffen, och ser du också träffen och hoppa. Så vet du också vad du ska göra. Nej, inte hopp! Han är död. Han ska hoppa där. Du vet, du flyr så fel när du gör det här. Nej, är med alfa. Kör nu framöver för fan! Jag hörs nu, nu är jag okoncentrerad. Dör jag? Är inte död? Dör jag? Är inte död? Jag hoppar, fuck that. Åh, nej! Står virkelig helikopteren mitt oppe der? Ja, og så døde jeg. Kokoran! Når du flyr inn, så må du fly direkte og bråbremse og hoppe ut sammen. Ja, men jeg måtte bare få teken på det. Nå blir det bra. Nei, vet du, vet ikke. Jeg flyr selv inn. Negativitet. Ikke si det minste og lengst borte. Åh, my god. Hei gutta, vent på meg. Jo, sakker de! Kan jeg hente mitt helikopter der? Helve! Jo, sakker de! Åja, han stod ikke på meg! Åh, stikk! Åh, han kom til meg! Ok. Jeg vil gjerne se om de var lånene. Kenneth, du skal fly under strømlinja nu også. Under the power line. Let's go. Det er ikke lov. Ja, det driter jeg i. Du er ikke på jobb nå. Så jeg bestemmer. Ja, det er en jævlig helikopter her i Narvik. Jeg kjørte under en sånn jævlig, så jeg holdt meg unna. Gjør det samme som meg nå. Ja, men jeg lever smart. Ja, det gjør jeg også. Se for meg. Så godt du. Det er så vanskelig å kjøre under det her. Åh, det var bare stått eksplodert. Ja, best for. Tyckte jag. Jag vet inte, nu blir han sikker att fucka i hela landningen vår. Nej. Det är så jävla typiskt. I'm gonna make it. Är du på do så kan du få landa i full fart. Men se om du är på do. Åh, du ska se på. Ja. Okej, I'm going in for the landing. Oh shit, oh shit. This is gonna be epic. Åh, fuck. Hold on, hold on. Oh, whoa! Oh, Jesus! Oh! Jesus! Yes! No! Ok, da vet vi det. Nu kan vi... Faen, så satt du fyr på det andre. Man! Det var hvor mange det var som var der nede. God. Ok. Jeg skulle få det før, ikke de var. Så hadde du fyr på alt som var der borte, din jævel. Åh, aldri greide, og så sprengtes helikopteret, og derfor er jeg døde. Jeg hoppet ut og alt. Nei, vi får prøve. Herregud. Med en gang du ser vi er over dritt, så må du bare trykke eject. Oi. Yeah, I will try again. Det var jo så jævla mange som får skutt. We're gonna make it this time. I believe. Nei! Jeg bomba! Vi lander i lag. Halvete ikke de våre, de feil! Nei! Det er jævla rykket! Nei, det var ditt helikopter som gikk i lufta, ikke? Ja, men hvordan var det helikopter kom dit første gang? Jeg sitter og ser på hendene og skjermen, og det brenner som bare det der borte. Kom og sitt på! Ja, vet du hva? Hvis du feiler nå... Se her, nå skal vi være The Furious. Denne heter Furious, denne skin. Nå blir det å gå. Jeg må ta meg sånn, nå blir jeg bare stresset. Alright! We're gonna make it happen.
minutes, I believe. Oh shit, oh shit, shit, oh shit! I'm about to look. Chill in the base. Come on, candy. I'm a candy boy. I'll do that. Du är allt för högt upp. Du har för stor fart hela tiden. Candy woman. Alltså klart. Be ready. Be ready. Helvete, sitter jag där med flammen. Oh shit. Oh shit, en ghost talk. Okej, okay, vi har inte något val. No! Yes! Yay, jag blev dräpt av ghost talk. Eller... Men jag måste bli reviva. Sorry, det var ett helikopter här. Jag ska bli reviva. Nej, ja, nej, nej, det där igen. Jag ska bli reviva. Granat! Ja, han är ändå samma plats. Yes. Helvete. Jag blir sniper. Hur ska fan kunna jag bli sniper? Jag går på min dörr och slår du igen och så är reviven. Revive? Tab 4? Kan jag öppna? Jag håller på dig på ordet. Sass tynn. Så rör det namn. Ja. Yeah. Can you help me? On the way. Thanks, bro. No, I can't. Come on. Nej, det var han. Nej, nej, nej. Was killed by. Nej, det var han som dräpte han, den veteran. Ja, han här är han, kudder inte med. Sastin. Sastin is the man. Redan är inte med, först. Nej, men... Du är så ropte på han, inte dock. Men... Thanks, man. Thanks, man. Åh, oh, du snackar, det må vara en gång. Redan har han inte. Jag var säker. Nej, han kommer med. Helvete! Nej. Hvis noen skal revive meg, så må du huske å lukke døra, for det er en jævla sniper der ute. Ja, det er to stakker som revive meg. Nei, vi må passe på. Thank you, love you. Jeg har ikke vært oppe. Ah! Du fire! I'm burning! Wait, I come. Thank you. Come in. No, you are. I come not. I'm dead. Okay. Oh, mamma, mamma! Det kommer upp folk till helvete. Herregud! Alt liker de gjør sin feil! Jeg elsker Arma 3! Bro, du kan skrive! Jævla dyp i stemmen om det! Oh, men that's freak! Du kan skrive, jeg må se! Bro, sorry, me smoking fly! Bøger, jeg tar det store helikopteren. Ja, jeg skal fly og lære meg. Jeg flyr sånn, jeg faen meg skikkelig vondt i nakken. Det er ikke mitt helikopter. Jeg vet ikke, jeg må finne. Jeg fikk tårer i øynene. Det var kort det da. Oi, har vi spilt en hel runde og så var det 2 poeng? Dere ville jo absolutt være på det røde laget. Ja, ah, det gjør ingenting. Det her var så drittartig for min del. Det her havner på YouTube, det kan jeg love. Norsk. Ja, du kan ju få lov att få jobben hos mig och lägga texter. Jag vet hur jag gör det.
Men du måste sitta och skriva det hela tiden själv. Det var folk som har lärt mig det här, vet du. Så det är jävligt mycket att skriva. Bara bryter som du pratar. Ja, det här men så mycket som vi pratar. Off. Och så mycket drit som vi pratar. Jag tycker att jag ska översätta det en gång. Oh, oh ja. Next round. I will spill a battlefield. Nej, seriöst. Jag har ju liksom sån syv ser du här. Ja. Då är vi tillbaka. Nej, det var perfekt. Jag vill byta namn. Du, kan jag att det är ganska lätt att byta namn inne i det här spelet. Ja, jag menar i verkligheten. Nu går det här på blue för det fuck du. Vi vill gå på grön nu. Jag går på grön. Ja, oh, bestäm dock nu. Jag är som en donkey donkey här. Du är som en vaha. Donkey donkey donkey. Jag får lov att vara grön. Hvorfor kan jag lov att vara grön? Det blir att balansera så. Åh, herregud. Jag kan inte driva, det är ju en LFT i nene nu, så det passar ju bra att du kraschar in i byggningen. Jag kan krascha någon plats. Sådana ting ser man inte. 9-11. Åh, hon sa det. Så med en gång går hit efter så klickar allt. All right. Åh, oh, man kanske gör så. Alla får det invite igen. Ja, det är härligvis. Går du med? Förr blev du sysselsättare i helikopter som är längst bortast. Nej, faktiskt inte. Nej, det där. Jag syns han var dritartig. Ska vi ta torn 4 igen? Går vi spränga honom till mitten? Nu ska vi ta torn 1. Nu ska vi ta tårn en fördi att det är där de kommer in brut för. Åh, oh, det är mitt. Det är brut som jag får väl låst upp, det är ju inte mitt här heller. Åja, oh, jag ska inte fly. Nej, det får du inte lov till heller. Går du ihop? Jag köper mig vapen, har du problem? Nej, jag väntar. Det är väst från dag 1. Jag fick vite det med en gång, jag fick kolfkul. Och Fredrik, du måste fixa linjen. Ser ut som brud. Jag må ta på rätt sida först. Ska du? Jag lärnar ju på honom. Åh, det är ditt. Ska gå upp och bli för. Nej, vi måste ta den för det är där den bestående blir att pröva att gå. Det blir helt fancy där. Ja. Det här var jag vill säga ända det blir. Har vi kämpat det lite. Herregud, från den negativiteten till en kämpat i runda. Att han är som du är. Nu är vi på negativ igen. Nu måste vi komma in i det igen. Jag flyter såhär gratis där, jag går till nacken och allt. Ja, det restar ju allt. Eller kakao eller något för halsen min håller på att dräna. Nej, jag kan göra det. Hjälper den med varm. Jag vet inte, jag egentligen ska ha dit, men du blir aldrig gudda fall på butiken. För då må jag ta av streamen, det är en liten stund. Åh, oh, stream. Jag kommer, hell fucking no, that's my shit. Okej, vi går in för learning. Ja, vi dör. Nej, jag ska inte göra det för jag har så många på. Jag vill inte få så mycket hit. Ska vi till en? Ja, en här. Ja. Hopp, hopp, icke vänt, hopp. Nej, jag hoppar för längs. Folk där. Ja, det är folk där, ja. Ja, jag ska landa. Nå, oh, nej du. Nej, jag är du. Oj, jag fälltast. Var är den? Oj, där är en på tag. Ja, jag kommer in hopp.
It's getting hot in here. Take anything. I go with the bug helicopter. I come also the bug trucks. I'll be back. Huh? Shit! Kommer massa fiender, det kommer massa fiender. Jag dör ikke, jag leve. Jesus. Jag leve! Ikke plana om att dö! Wow, what the fuck? Hade det varit Battlefield så kunde dere ha spånat på mig. Nej, var en snill med mig. Det kom många folk. Ja, det är ju rätt, men det känner vi inte vara. Nej, då borde du kanske inte stilla hela med mig. Hela blue för dig tornet nu. Jo, så det blir vätskant. Alltså, vi är färdigt torn 4. Får jag sett på? Jo, där kommer. Okej. Åh, du gjorde ett eller annat så att ljudet blev stabil i alla fall. Vad skedde sedan du hyllte? Det kom ett helt lag och tog. Var du kom in i törnet? Ja! Det kom ju en hel armé efter mig. Habibi, är det någon sån här hej på? Jag ser på 90 days to well. Habibi, är det sån här hej, hallå på ett eller annat språk? Nej, eller kära, Habibi. Det är muslimsk för något. Ja, jag huskar på tv. Det är faktiskt sant. Jag syns det är lite sött, Habibi. It's cute. Hvor skal henne? Torn 4. Åh, herregud. Jeg får dere færre alene, jeg skal ta torn 1. Torn 1, Kenneth. Vi må ta torn 1. Det der er for kills, altså. Ja, men de er jo fett stappet der. Nei, men er du pussy, ja, boy? Ja, men det er jo der vi skal ta dem. Come on, boy. Det er mange mer ture. Hva tror du skulle lande? I'm jumping. Jeg skulle egentlig gjøre det på slot 4. Slot 2. One top tafo. Jeg tror han shit! Hvordan skjuts jeg? Oi, faen skjønner. Jeg dør igjen! Ser du, jeg gidder ikke å høre på dere lenger! Men nå var du negativ. Hvor er henne? Jeg smoker... Hvor er henne? Kirkegården. Ja, jeg kan fikse det. Jeg smoker. Åh, det er flere døde her. Ja, det er litt folk her. Ja, da begynner du å dekke. Jeg skal smoke, jeg må bare... Åh! Ok, den kommer nå. Jeg må ta den. Han kommer opp trappa min straks. Trappa di? Er dere ned? John McQuick. Nei, det er en app med han kjenner. Jeg skal redde henne også. Ok, jeg har jo faktisk en som coverer meg her. Ok, let's go. Jeg er med. Jeg er med, ikke? Ja. Ja, thank you lord! Åh, shit, den er fin. Skal du eller Espring takke henne? Ja, klart, Tor Fredrik. Ok, Espring. Hæ? Det var en som skrev det. Ja, klart. Ja. Hva? En blue for fyr skrev det. Hæ? Ja. Kan jeg være rask? Ja, du må dekke meg, jeg må heal meg. Nei, jeg spray. Jeg var sikker fordi jeg drept han og skyter han i fot. Ja, men han skrev på norsk. Gjør han det? Ja, klart. Gitt Ivar! Hvor du blir skutt fra? Han stod jo for faen i huset der oppe i vinduet. Rätt fram där. No! Det var flera runt oss. Dock har hållt tornet, det är massa folk här i kyrkogården. Går i kyrkogården? Yes, we will come back. Var kyrkogården är där? Say something. Jag kommer in hot denna gången. Very, very hot. Hör folk. Ja, det är hjälp mig. Nej, är du Kenne? Tyck han att tärfå, tyck han att tärfå. God damn boy. Oj, där men kom många som är i kyrkogården. Holy fuck. Du säger det. Ingen som är i kyrkogården.
Another one coming up to our pool. Slow it down for helvete. Vad är det? Jävla minna. Nej. Ja, men det var ju kyrk. Det var det jag sa. Koka hem en gröna. Vi kommer att landa på tak. Vi tar en snipe. Kös, we will try to be... something. Du ska landa det här på taket. Ja, så regel så går det bra hvis du lander med en sån stor, så blir det akkurat sånn som hvis jeg skulle lagt meg på noe smått, jeg dekker hele området. Ja, for du klarer vel, jeg må hoppe tilbake, du hopper fremme, ikke sant, du vet det. Ja, derfor må vi bare balansere det her ganske pent. Men tenk på det pos... Åh, oh, den har så mørk stemme at jeg blir nesten redd. Du, jeg skulle si noe annet der! Åh, nei, det er så dirty, bro. Det var det jeg også trodde jeg skulle bli. Åh, ja. Åh, ja. Hæ? Hva han sa? Yeah, I can do that if you want. Han hadde en lysere stemme igjen. Åh, jeg glemte å ta farta. Kan jeg bare sette nytt? Sure. We are approaching tower 3. Nei, 2. Going to... Du snakker ikke. Hæ? Vi hører deg ikke. Jeg hører, du svarer meg jo. Nei. Hvor du tror jeg snakker henne? Det er bare et dokke. Jeg streamer for sånn. Kan dette her... Ja, det er Bobbly Bob den her. Jeg kjenner det på kroppen nå, at... Shit! Det er du som jeg kan hoppe på! Åh, jeg dør! Really? Jeg dør! Kent, du lever jo! Oh, nei, jeg gjør ikke det! Åh, han datt ned på karn... Nei... Men, Ok, fra nå har vi sagt Iver snakket til oss. Bare drit i han, han er død for oss. Åh, bro! Her ligner at det er folk inne! Kikk jo... Nei, jeg var ikke inne. Ok, vi prøver nytt igjen. Spawn ready. Oh shit. Kan spawn we got ready? Spawn. Det var en jævla oppgave, det var jo stilet. Oh, what? Kenneth, gå på det flagget med spawn på spawn vår. Ja, ok. Og så står det at spawn ready. Nå kommer det nesten en gang. Ja, gjør det. Du spawner i byen. Det er derfor den store byen er her. For du spawner i den, så kan du gå bort til tårnet igjen. Kødder du med meg? La han stå der. Så han ikke blir sprengt. Hvordan han kommer opp, Martin? Vi er på tur bortover nå. Jeg sa Kenneth kommer la meg. Ikke tyver syk. Ikke sier han sant. Det er så styrk. Drit. Man skulle kanskje ha gått på blå som han Kenneth sa, men samtidig... Ja, det er ingen som har hørt noe på hva jeg sier. Ja, men... Kenneth, kjære da, jeg velte grønn på grunn av at det var det her mappet. It's too late to say sorry. Det er noe som husker meg. Feil tone. Åh, det var noe faen kan... Jeg gir ikke gjørs at alle folkene, hvis det skulle vært noe å se på meg, skal gjemme seg. Åh, nå holdt jeg på å gjøre det på nytt igjen. Skal jeg jo smoke, din idiot, ikke? Jeg har gjort det. Du kommer til å dø. Du kommer til å dø. Det var sånn karma som traff meg hardt i det der på sekunder. Det kommer en jævel opp. Ja, men kan ikke du redde meg for det? Jeg klarte ikke å skyte. It's too late. Jeg hiver noe smoke her. Altså, du ligger mett i den verste sin... Oh shit, det kommer igjen. Jeg vet. Hi, how's the freak on? Så han, nå er han her oppe. Er du død? Nei, men jeg så... Hallo mamma! Geværen sin, han var død. Hva sa han, mamma, mamma? Kan du redde? Ja, jeg tok nettopp en jævel. Det ser ikke at du fikk noe kill, men ok. Jeg fikk kill. Du ligger liksom midt i helvete selv. Yes. Her, nå kommer han. Jeg vet ikke hvordan jeg skal hjelpe. Det går fort av respawn. Jeg vet ikke hvordan jeg skal hjelpe. Det går fort av respawn. Det gjør det, for du er fett i bruk. Ja, du er slow. De skyter meg! Jeg dør. De er omringa. Dere er omringa. Dere er lenge. Jeg bryr meg ikke lenge. It's too late. Hvor er skuttet?
Han var på yttersiden med det helikopter eller noen. Ja, så var det det, men så gikk hvordan det ble skutt. 3 sekunder. Yeah! Du står i veien til alle. Hva har du gjort nå? Jeg liker det der at de har kjørt en bil inn, og så kan vi spawne på den bilen i byen. Det er ikke lov å spawne det, tydeligvis. Jo, du må vente et par sekunder. Fjott, du dør så fort. Nei, helikopteren min, det står faen meg enda oppe der. Oi. Ja, ok. Det var bare for at jeg sa det, vet du. Det er jo helt sjukt det her. Jesus. Da! Åh, oh, Gud hjelp. Rett på venstresiden min. Så du kommer til meg nå, så er det på venstre siden plass. Smoke and revive me. Thank you. Thank you, come again. Åh, oh, den nesten havnet oppe i ræva på meg. Ja, hvordan hus var det? På venstre siden, jeg vet ikke mer. Jeg tok en, og så var det plutselig en som stod på venstre siden plass. Sånn her smoker du ikke de om du skal revive nå. Ja, fortell meg. Vis meg. Thank you. Thank you. Du finner hvor helvete han er, det er jævlig huset. Ja, det er drit. Ja, for du blir ikke skuttet med en gang du går vel. Du coverer jævlig bra. De var bak oss! Nei! Hvorfor meg? Er du på nytt igjen? Hvorfor meg bestandig? Jeg ser bullet magnet. Ja, du er ikke bulletproof i alle fall. Nei. Herregud, jeg kjenner det nok. Jeg begynner å bli stiv og død. Å, de er oppe i skråningen her bak oss. Ja, jeg sa cover meg, det er bra. Måste på kirkegård. Ja, jeg er på tur. Jeg må fort meg før jeg smoker min gir, så. Det er nå eller aldri. Ah, shit, jeg sprang fel vei. Nei. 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 Why? Hvor ifra? Rett opp med meg. Hæ? Det verste av alt er det at han flirer noe andre enn han dør. Hvor er han, Ken? Rett opp med meg, sa jeg. Jeg ser ingen. Ja, jeg kan ikke si. It's not too late, I would survive, I would save you. Det er en gokkustan, det er sånn, I'm a survivor, et eller annet. I'm a survivor, I'm a... Jeg vet ikke. Nei, for jeg er på kjøkken. Boom. Der du... Nei, nei! Nei, det er faktisk ikke sant, så skal du ha med noe drekk. Nei, jeg skulle si noe helt annet. Nei, jeg vet hva du skulle si, Anna. Det er ikke tilfelle. Hvor er han ikke, Dion? Jeg vet ikke. Du må jo for faen se hvor skuddene kommer. Nei, jeg er så opptatt med å spreng av det. Aktiv. Jeg må se være, jeg må bare... Oi, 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 det er en som er supermann. Det kommer en jævla opp. Hvordan kunne han ta sammen og samtidig det? Jeg ble drept av en jævla granat. Ok, alle sammen, still dere opp her, så skal vi feile. Done, please revive. Mm. Your boss is waiting. Åh, det er jo minikart. Hvor er det å stille opp her? Hvor går det da? Hæ? Er dere død? Ja. Ja, kom til meg. Går dere til flagget her? Eller til kartet her, mener jeg selvfølgelig. Scroll på det kartet her, spawn vehicles, trykk spawn, så er dere i byen. Åh, nei. Det er ikke space, trykk dere alle samtidig? Spawn, der, ja. Hopp ut av byen, når dere kommer dit, for det er sikkert så kommer ikke dere alle. Nå er neste. Neste.
Oh shit! Berg! Går han? Jag vet inte fan, jag sa honom ihop i skråningen plats. Okej, okay, jag ser han. Vi är nödvändigt mot bilen. Hur sa han? Jag vill ta kommandoavgörelsen här nu och sätta mig in i bilen. Hur ser han? Rätt upp för bilen. Jo. Men han måste flytta bilen nu så... Ja, det är ju däck. Tog han? Nej, du kan nu. Nu är det plats. Thank you. Så. Ja, oh, fan, jag kunde ju ha smokat det också. Ja, du kunde det. Come on, Dom. Revive me, please. Då kan du ta den. Han låg ju där. Jo, men det är okej, okay, då springer vi till Tower 1. Boys, Jesus, Jesus. Let's go, let's go, let's go. Smoke away, smoke away. I'm a survivor, I'm a rarara. Oj, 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 fiende! Fiende på mig! Jag tror det var dock. Eller? No shit, jag dör för länge sedan. Tower 1 clear, Tower 1 clear. Nej, förrån oss. Chaos, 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 chaos. Kaos, whatever. Åh, herregud, alla dör ju där. Ja, han är på det. Oh my god. Nej, det är ingen på mig nu. Hur går han då? Jag vet inte. Han dräpar alla andra där nere. Ja. Jag är respawn, jag går lika fort för jag kommer till den här byn där. Jag må kanske vänta 2-3 sekunder. För att få lov att spawna där igen. Det går nästan fort. Hur länge man väntar? Åh oh, nej, jag måste inte vänta, what the fuck? Han väntar 50 minut. Okej, okay, Shana Kia, jag ska prova reda det. Det är sån här småknäver med klar och hyr lite granat. Imagine how unfortunate it will be if I accidentally killed Sink right now. But you know, what? It wouldn't be good though, would Let's it? Let's go. Shit, jag gick fel. Jag smoker vi, så det bara kom där in i ingäringen här på hjörnet. Sink, I'll let you sell first. No, no, I'm going in, repent. Oh shit. Kan du bli drabbat bak med? Nej, jag tror. Hvor... Ska vi till tornet igen? Jag vill springa in i den gula zonen. Ja, då springer vi i den gula zonen. Och då må vi över dit. Folk i gula huset. Är det? Så. Ja, så. Då är det granaten genom vinduet. Ska vi se om vi har det ändå? Jag tror han var... Ja, hej granaten. Inte spräng upp andra etage. Det ska räcka. Oh. Där är han. Tugga. Good shit. Ja, på utsidan. Okej, okay, jag har inte mött någon ändå, så det är bara sprängt mot mig. Kenneth, hvor är han? Ja. Oh shit. Gick jag fel nu? Nej då. Någon på vänster sida skjut. Ska vi till torn 4 eller? Nej, vi ska hålla oss in i cirkeln på kartan. Vi är inne i cirkeln nu. Så vi ska försöka hålla oss hela tiden. Så bara kovra varandra. Vänta, går du ihop? Hon är alena där bort. Okej, okay, inte vägen. Jesus. Vad ska ske? There's like 10 people in the little blue house next to us. Little blue house. Det är det här. Vi kan springa in i huset. Jo, där är det folk. Vi kan springa in! What the? Jalla. Jalla, jalla. Det är ingen inne. Det är klarert. Men gick vi ut av cirkeln nu? Det är fler.
Vad fara? Vi sprang ut av cirkeln, det är vi. Fett han. Shit. Går du är han? Bara lucka dörren. Jag kommer tillbaka, kolla. Är det en fientlig eller friendly bil? Jag vet inte, men jag kommer tillbaka då. Thank you. Ja, det är en fientlig bil tror jag. Nej, det är friendly. Nej. Okej, vi må in i zonen igen. Go, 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 go. Vi kan gå in i det här, ska vi inte det? Jag kan in. Oj! Får du döva? Fienden, men jag fick inte till att bruka det här våpnet med. Let me, Yuri, Sink coming back to have his VTOL. Oh, what the f- Kom han var han? Jag såg han inte. Det var en F på nedsidan där. Han är på mig nu. Jag tycker det är en av dockor. Nej. Nej, han är inne i huset där jag var på tur. Ja, det är det. Oh, det är även du död. Han är single på. Kill by, oh, se där. The brother. From another man. Du bestämde dig när du revive eller jag hoppar revive. Loop in, loop in! Vadå? Ska fan inte dö, ja. Jag blir revive. Thank you! Love you! Nej, vänta, var du som revive med? Jag fick hoppa att det var en annan. Thank you, thank you. Jag har Kenneth bara. Du, kanske jag slår ett jävla åt dig med. He's faking to be a girl. Är det möjligt? Fake. Är det möjligt? Last time I checked, I was a girl. Your problem, if you believe I take it. Well, you might be a different person, but there's someone that has a very similar name to you that definitely sounds like a man. Ah, that's another man. Isn't that one? To Freddy. Well, I'm a girl, and I'm gaming this game. Oh, shit. Well, someone definitely has a similar name to you. That definitely sounds like a man. Jag tycker som sin mamma bestämmer. Mita, you still there? Yeah, I'm still there. I kinda crashed your VTOL, sorry. No worries. You were good soon. I landed and then I got blew up actually. Where are you soon? Have up now, this though. 40 meters. Kanske det var här. Jag kommer här. Nej, det var ju en i bygget. Går det? Ja, garage. Okej, jag måste bara kovra och det var folks. Sink, I've got another question about the rules again. Nick, går det över nu här? If you use this way of having two helis and you, let's say, get a car strapped to your chinook and then you hit you hit the car that's attached to Chinook with like another helicopter and it goes flying across the map and lands directly in the priority zone and blows up. Can't you make a group or go in the squad? Oh shit, are they gone? No. Is that okay? Make a group or something. Don't use the side chat. Well, I'm asking an admin if a rule's allowed. It's not very a friendship conversation. Well, we don't need to hear it. Can't read us. Well, you might. It might give you some benefits. There's a blue spawn, blue spawn truck coming in. He's driving on the hillside. He's not on us. Oh yeah, I see him. Oh yeah, there's a red truck. Wait, keep it still, there's a red truck. Wait. Is that by me? Det är många som spränger off mig, jag vet inte om det är friendlies eller inte. Nej, det är offort tror jag. Eller är det dock? Jag kan inte se någon. Åh, fuck, jag har sniped.
får man kart upp på se. Du trycker att med å. Jag tar det där pil tar, eller det plastet knott. I see him. Kolla. Ja, jag tänker över här. Vad trycker den LC? Jag vet inte. Oh shit. Kanske det var. T. Jag tror. Åh, oh, det kommer dit. Så är det då. Spawn trap on the mark. Jag springer över. Fan, han har inte små. Han ligger där! Ja, yeah, we'll get to move on. Går här? In runt hjörnet där. Ligger han inne? Nej! Där! Se på min skärm då! In bak där! We're out on the left, switching to right. Du är så... Oh. Less than 100 meter. Enemy spawn truck on my mark. Det går sju. Ja, men det var fiende här. Oh, we're out until 10 of surrounding on the right. Oj, här är massa folk. Rist den upp din ubrukliga man, helvete. Ups. Han är rätt på utsida. Ups. Han är fett massa. Nej, fett ska. Han är död. Klockan är han. Går du död? Tjena, jag finner inte. Ja, det är jag. Jag tror den är längst. 2000 meter eller vad. Varför ser jag på? Jag ser då på kartan så blir det... Den... Vägen... Oh, ja, uppe i hjörnet där bort. Ser vi då? Ja, oh, what the f... Kunde du med henne? Nej, han står... Är bort med Marta där. Vad fan om Marta? Jag ser på den minikarten där, kan jag då säga. Det är rättningen. Att med å så är det sådana här punkter man tänkte att det här kan du köpa. Ja, man prövar att vara. Jag vill spela B för att allt det var så... Jag förstod det här för. Och nu så syns det bara var vanskeligt att spela det här spelet. Det är bara att komma in i det. Det är bara det. Just som en dörr. Vad går du på med? Du får locka den drit. Så är ge smak bort på H. Är det så? Jag är på. Nej. Jag har inte mer smak. Jag har en. Går du H då? Jag ska bara respawna. Han tar en smoke ground. Ah, jag drappte mig själv, är det möjligt? Jag vill respawna för honom. Han må gå och luta en tid och få... Sorry. Okej. Okay. Jag tror jag ska ta lite mer armor på mig. Så jag kan se fancy ut. Och jag har pandemic. Vad är det dock jag brukar nu? Infantry? Nej, jag brukar ha pandemi. Då. Pandemi? CBRN? Ja. Är det mycket armor på det? Ja. Åh, det är dubbelt så mycket på infantry. Glöm, jag tar det. Får du zona? Vi är långt in också. Jag spawnar på den bilen igen. Åh, herregud, den står inne i garaget. God freak. Åh, det är ju rätt uppe docker, jo. Jag vet. Genialt. Jag ska vänta på Marta så du kommer. Ken, ska du vara i tornet? Vi får vara en gång och springa i zonen. Jag ser nu, måste folk komma mot den. Ja, det är klart, den ska ju inte zona. Vart är det? Jag dö. Så här. Nu kommer du upp och plocka dig upp.
What? Smoke. Jeg sprenger opp. Jeg kan gjøre det. Jeg trenger deep på en gang. Dere får jo kills. Ja, ok. Jeg holder ned. Thank you, sir. Ok, han er der bort. Jeg springer til en TF. Spring, jeg kommer deg. Martha, hvor du skal? Det er fin, det. Jeg dø her. Ah, jeg dø. Jeg tok han nå. Hvor du ble drept? Jeg tok han også. Jeg blir revive. Guys, think. Jesus. Jag vet att det går så. Ja, jag går upp till dig. Ja. Nej, too late. Too late. Håll samman nu, kom igen. Nu måste vi vänta den sista filmen. Kan du vara nu? Han är en i vind där, så ska jag ta... Är du nere? Men ska han se tillväg och plocka upp den här riff? Åh, jag ser den. Jag trodde dock var med. Det är någon som skjuter på den lilla skuren här, så det är någon närt alltså. Ja, han är uppe i ett hus. Åh, ja. Är du? Jo, men nick. Less than 100 meter using TRG. 21,56 mm. Oh, jag blev fett i sniper. Jag tog han med launch. Thank you. Oh. Vi tränger små med. Han heter Nick Bull. Wow. Okej, han kan träna på så. Jag ska se om han små kanske först han till. Han är över 300. Dumt att sätta in det. Du är livet, vi kan inte hålla oss här. It's someone on the spawn with Lynx or something. I bring in an ghost talk to our spawn. Kan jag inte vänta lite? Sniper still there. Shit, oh man, they're smoking so bad.
I can come and revive him, I'm gonna go by that. Kenneth, kan du se nu om Raga? Mm. Kan du se och höra? Okej, okay, let's go. Det var en bättre flux. Det är väl vi jobben. Håll nu pusten. Oh my god! You dead, bro. Går du frö? Granat. Torn eller? After? Nabohus. Ok, shit. Jag har brukt det. Fan, då åker det. På ut. Ah, jävligt hårt skål. Jag tränade med dig. Ja. Står du? Klappa på huvudet. Ja, ta skinkar in. Du ser inte det var. Jag vet inte du. Ja, men kan inte skydda det. Ska du joina? Ja, jag är på tur. Ja, du går på bett. Åh, oh, krap. Vi har ju dritört det här på något sätt. Gammel vann. Ja, du ska ha hört kommer negativt när man har varit här. Oh. Ja, det är en ghost talk flying right above for spawn. Can someone deal with him? Trevligt, du må rädda alla här. Hä? Alla dö. Nej, jag är faktiskt med på den. Okay, det här är respawnen alltså. Ja, det är Arma 3 idag. I'm ready. Det blir garanterat Battlefield imorgon att det där humöret... That was quick. Well, that was really laggy then. Det kan gå att flytta över till Battlefield nu. Det är inte sant, ja. Jag har vurderat om jag ska börja logga av. Och det är först på servern där. Ja. Ska vi köra Battlefield? Vi kan göra det. 80-80 på Arma.